Hej alla trevliga, fina människor. Varmt välkommen till APG 29 med mig som heter Christer Åberg. Och var varmt välkommen. Idag i kvällens program som nu har börjat 10 över 6 ikväll så kommer vi ha en hel del intressanta saker med oss idag. Vi kommer att tala om Gaza-demonstranterna och det här med Israel och vad som egentligen hände där nere. Du vet, nyhetsmedia, det vinklas hejvilt, alltså friskt. Så det går faktiskt inte att lita på nyheterna. Om du ska få fram sanningen så ska du nästan bara, så säger de, så bara vänder du det till motsatta så får du ungefär fram till sanningen. Gaza-demonstranterna vill alltså slakta judar. Det kommer du se en video här där de tydligt säger detta. Vi ska också titta på fantastiska dop i havet. Sen ska vi höra ett otroligt vittnesbörd av en död pastor som har uppstått ifrån de döda. Han vittnar och berättar om detta i FN. Ja, det var ungefär det vi kommer ha idag, så det här blir otroligt. Sen kommer jag sjunga och spela för dig med. Så häng kvar här så kommer, du kommer inte ångra dig alls. Sen vill jag också gärna berätta för dig att dela den här videon med dina vänner och bekanta. Så kommer fler få ta del av den. Varmt välkomna och nu börjar vi! Och jag heter som sagt Christer Åberg, lika bra jag tar bort namnet här. Varför? Där är det. Så nu vet du vem du har att göra med. Det är jag som alltså driver den här bloggsajten APG 29. Vi kommer tala om att Gaza-demonstranterna vill slakta judar. Det är därför de är där och demonstrerar. Det är alltså inga fredliga demonstrationer. Och sen att kommer vi visa fantastiska dop i havet. Där människor döps till Kristus i Faderns, Sonens och i den helgandes namn. Vi kommer också höra ett fantastiskt vittnesbörd av en pastor som vittnar i FN om att han hade dött och sen uppstått ifrån det döda. Gud hade uppväckt honom, gjort ett fantastiskt under i hans liv. Och det där vittnesbördet är så enormt starkt. Och jag kommer sjunga, spela med och vittna om min Herre Jesus Kristus. Det var en sång här jag ville spela. Och det är den här: halleluja vilken Gud vi har, som allt förmår. Han vill göra ännu mer idag än han gjorde igår. Väntar du idag på bönesvar, kan du börja tacka Gud. Han kan göra mera. Höj det hjärtas lovsångsljud. Halleluja vilken Gud vi har, som allt förmår. Han vill göra ännu mer idag än han gjorde igår. Väntar du idag på bönesvar, kan du börja tacka Gud. Han som hört dig bedja, han vill göra mera. Höj ditt hjärtas lovsångsljud. One more time. Halleluja vilken Gud vi har, som allt förmår. Är han din Gud också? Har du tagit emot Jesus? Han vill göra ännu mer idag än han gjorde igår. Han är densamme idag. Väntar du idag på bönesvar, kan
nu börja tacka Gud. Han som hörte bedja, han vill göra mera. Höj din hjärtas lovsångsljud. Han som hörte bedja, han vill göra mera. Höj din hjärtas lovsångsljud. Lev och tjäna Gud i andens nya bil. Lev, sa jag, andens nya bil. Nej, förlåt mig. Jag tänkte på andens nya bil när jag sjöng den här sången. Det var inte meningen, jag ber faktiskt om förlåtelse. Det ska vara lev och tjäna Gud i andens nya liv. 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 Lev i andens nya liv. Det gäller sjunga rätt. Lev och tjäna Gud i andens nya liv. Lev och tjäna Gud i andens nya liv. Lev och tjäna Gud i andens nya liv. Lev i andens nya liv. Ja, du får vara fri i andens nya liv. Du får vara fri i andens nya liv. Har du får vara fri i andens nya liv. Lev i andens nya liv. Ja, du får vara fri i andens nya liv. Du får vara fri i andens nya liv. Du får vara fri i andens nya liv. Lev i andens nya liv. Fröjda dig och sjung i andens nya liv. Fröjda dig och sjung i andens nya liv. Ha fröjda dig och sjung i andens nya liv. Lev i andens nya liv. Ja, fröjda dig och sjung i andens nya liv. Fröjda dig och sjung i andens nya liv. Fröjda dig och sjung i andens nya liv. Lev i andens nya liv. Håll liv och tjäna Gud i andens nya liv. Du får vara fri i andens nya liv. Fröjda dig och sjung i andens nya liv. Lev i andens nya liv. Håll liv och tjäna Gud i andens nya liv. Du får vara fri i andens nya liv. Fröjda dig och sjung i andens nya liv. Lev i andens nya liv. Lev i andens nya liv. Lev i andens nya liv. Oj, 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 oj. Vad glad och salig jag blir. Tänk att vi får leva i andens nya liv. Käre far, vill och sjunga ditt namn. Käre far, vill och sjunga ditt namn. Käre far, vill och sjunga ditt namn. Du är Herre, din ära i all evighet. Halleluja, äran tillhör dig. Halleluja, äran tillhör dig. Halleluja, äran tillhör dig. Du är Herre, din äran i all evighet. Käre far, vill och sjunga ditt namn. Käre far, vill och sjunga ditt namn.
käre far, vill och sjunger ditt namn. Du är Herren, din är äran i all evighet. Halleluja, äran tillhör dig. Halleluja, äran tillhör dig. Halleluja, äran tillhör dig. Du är Herren, din är äran i all evighet. Underbart, äran tillhör vår Gud i himlen. Äran tillhör vår far. Tillhör Jesus Kristus och den helige ande. Det är underbart att vi får upphöja Jesus ära och sjunga hans namn. För då kommer den helige ande nära och det blir en så fin och ljuvlig gemenskap. Ja, du tittar på ett program med mig, Christer Åberg, OPG29. Och vi kommer tala strax om Gaza-demonstranterna som vill slakta judar. Vi kommer också visa dop i havet. Jag kommer också visa en film om Gaza-demonstranterna när de säger själva att de vill slakta judar. Jag kommer också visa en pastor som har varit död som vittnar i FN och berättar hur han återvände till livet. Och det kommer vi fortsätta med. Härnäst kommer alltså det blir den här Gaza-demonstrant-filmen. Men så håll fast här, så kommer det här alldeles strax. Ja, det har ju inte undgått någon vad som skett och hänt de sista dagarna i världen. Har varit väldigt stora världshändelser. Vi vet ju det här med Nordkorea. Nu hotas det här, spräckas de här fredssamtalen. Och eftersom USA och Sydkorea har gjort några övar igen utanför Nordkorea och så. Det såg ju väldigt hoppfullt ut att de skulle montera ner sina kärnvapen och allting här. Ja, vi får se vad som händer och sker där och vi får fortsätta be för den här situationen. Vi vet också vad som har skett och hänt i Israel. USA har flyttat sin ambassad till Jerusalem, Israels huvudstad, och erkänt att Jerusalem är Israels huvudstad. Det har ju varit det sedan urminnes tider, så det är ju bara att erkänna faktum att Israel, eller Jerusalem, är Israels huvudstad. Och det är till Jerusalem som Jesus Kristus ska komma tillbaka till. Så det är profetiskt när det gäller Israel och det är profetiskt när det gäller Jerusalem. Bibliska profetier går i uppfyllelse. När judarna fick sitt stat, sin land 1948, när då? 14 maj. 14 maj nu så firades det ju att Israel blev stat, 70 år gammal. När de fick staten Israel, när de fick tillbaka landet Israel, judarna, efter andra världskriget, då gick bibliska uppfyllelse bokstavligen i uppfyllelse. Alltså bokstavligen, ordagrant i uppfyllelse. Bibliska profetier som har stått i Bibeln i tusentals år gick i uppfyllelse. Judarna har fått tillbaka sitt land. Och det står i Bibeln att judarna ska återvända till sitt land i den sista tiden. Och det sker för fullt nu. De kommer dit flygande, de kommer dit med båtar. Ja, de kommer tillbaka till sitt land Israel. Det land som Gud själv, himmelen och jorden skapar, Gud själv har gett dem alltså. Okej.
Nu vet vi, och det här vet vi va. Vi som är kristna vet ju, och när vi läser Bibeln så vet vi att det står där. Och vi behöver inte förandliga bibeltexten. Vi behöver inte tolka om bibeltexten. Det står så. Och då är det lika bra att tro att det står så. Och nu har det också då basunerats ut över hela världen. De här demonstrationerna som palestinierna gör. Vad var det? 30-35 000 palestinier försökte forcera Israels gräns. Den 14 maj när Israel firade sitt 70-årsjubileum försökte de forcera det. Och de skickar fram barn och allting och lurar fram människor till att försöka forcera den här gränsen. Och det här är inget demonstration som plötsligt bara har uppkommit. Utan det har varit planerats i månader i förväg. Kanske år i förväg. De brukar, om jag fattar rätt, ha sådana här demonstrationer varje år. Som har längre tids demonstrationer. För att ställa till elände för Israel. För att vända världsopinionen mot Israel. Så det här brukar vara så här. Och de hade demonstrerat vilket fall som helst. Även om inte USA hade erkänt Jerusalem som Israels huvudstad. Det är bara ett svepskäl, en undanflykt att skylla på att det är därför att USA har erkänt Jerusalem som sin huvudstad. Det är därför de här demonstrationerna kommer. Det är inte därför, utan det var planerat sedan innan. Och de liksom föser fram hjärntvättade människor då. Som då försöker forcera gränsen. Och när 30-35 000 människor försöker forcera gränsen, ja, det är såklart att Israel försvarar sig. Vem skulle inte gjort det? Det är fruktansvärt människoförakt som palestinska ledarna visar här när de skickar fram försvarslösa människor. Ja, försvarslösa, de har stenslungor, de har knivar och kanske till och med machetes eller vad det heter. Vi ska se en film om det alldeles strax. Som har, alltså de har planer då på att mörda och döda judar. Så det är inga fredliga demonstrationer, det är inga fredliga demonstranter. Det är ett skickligt uppgjort, vad ska man säga, propaganda och scen för att få världsopinionen vänt mot Israel. Och om du tänker efter så är det inte många länder som klagar på Israel så mycket, ja, de får säga det i FN och sådär. Men det är inte så mycket egentligen de här stora världsledarna, för de vet varför de här demonstrationerna, demonstranterna är det. De vet att det inte är fredliga demonstrationer. Men tidningarna bara blåser ut sin propaganda om det här, så det är helt otroligt. Okej, nu finns det filmbevis på att palestinierna är där för att mörda och slakta judar. Jag har inte svensk textat den här korta filmen, men den är på engelsk textad. Men jag tror du ändå kommer fatta och förstå, och jag kommer förklara lite vad som var sagt i den här filmen. Och nu kommer den här filmen, och det är om Gaza-demonstranterna där vid Israels gräns. Som viftar med machete, så de ropar ut Allahu Akbar, alltså att Allah är större. Det betyder inte Gud är stor, det betyder inte Allahu Akbar, utan det betyder Allah är större av guden Allah alltså. Men Allah är inte större än himmelens och jordens Gud. Allah är inte större än Jesus Kristus som har dött och uppstått på ett kors. Allah kan inte frälsa, men det kan Jesus Kristus göra. Ja, det är lika bra vi ser på filmen här, och sen ska jag försöka förklara lite sen vad som hände i den, vad som sades i den. Jag ska se om jag hittar den här. Någonstans måste den finnas. Där kommer den. Varsågoda. Jörgen! Jörgen! Allah Akbar! Här är Jua Fana! Här är Jua Bina! Här är Jua Bina! Allah Akbar! Här är Jua Bina! Här är Gunga! Här är Gunga! Här är Gunga! Allah Akbar! Jalla Akbar! Åtskull, åtskull! Gallo, gallo! الله اكبر الحمد لله اخواننا تم العبور شرق البريج تم العبور شرق البريج الله اكبر لا حمد الله اكبر
Ja, det är sanningen om de här demonstrationerna. Han här i slutet sa det att å juda, vi kommer för att slakta er. De ropar att de har korsat Israels gräns. De ropar på avguden Allah, frenetiskt, nästan tvångsmässigt där, Allahu Akbar, Allahu Akbar. De översatte fel här, de översatte Allahu Akbar, men det är Allahu Akbar, Allahu Akbar. Och sen då betyder att Allah är större, det betyder inte Gud är stor, det är bara lögn. Det betyder att Allah är större av guden Allah. Men han är inte större än Bibelns Gud. Det är Bibelns Gud som skapat himlen och jorden och sänt sin älskade son Jesus Kristus. Så nu kanske du förstår vad som egentligen sker och händer där. Det är alltså syftet att döda, mörda judar, slakta judar. Det är syftet. De skickar fram barn till gränsen. Och om barn då blir dödade, ja, vems fel är då? Ja, det är palestinska ledarnas cynism. Det är deras, för de är människor inte någonting värda. Jag tror till och med jag såg en videosnutt häromdagen när israeliska soldater drar undan palestinska barn för att skydda dem. De tar bort dem därifrån gränsen för att de inte ska bli skadade. Men palestinierna och palestinska ledarna, de skickar fram barnen och israelerna försöker rädda barnen. Det är sanningen. En baby blev dödad häromdagen. Jag menar, varför tar de med en baby där, när det är livsfarligt? Det är så, alltså, liv är inte värda någonting alltså i det här sammanhanget. Det är sån förakt mot människoliv. Nej, det är sanningen. Det är sanningen. Och vi ska be för människorna där. Vi ska be för judarna, israelerna, araberna, muslimerna. Att de vänder sig till Jesus och tar emot honom. För Jesus är den enda frälsaren. Och jag ska säga det sanningen. Jesus är den enda frälsaren för judarna. Det är en del som glömmer bort det faktumet och tror att judarna har någon gräddfil, att de inte behöver ta emot Jesus och bli frälsta. Nej, judarna behöver ta emot Jesus lika mycket som du och jag för att bli frälst. Muslimerna har heller ingen gräddfil. De tror att de kan bomba sig själva, en del då, bomba sig själva och andra och på det viset komma till paradiset. Nej, det går inte. Utan muslimer behöver som judarna och behöver som du och jag ta emot Herren Jesus Kristus för att bli frälsta. Jesus är till för alla människor. Om du är jude eller grek eller muslim eller hindu eller vad du än är, en katolsk präst eller vad du än är, så behöver du ta emot Jesus Kristus för att bli frälst. Jesus dog för alla människors synder på Golgata kors, och det är honom du behöver ta emot. Det kommer inte bli fred i Israel och där förrän Herren Jesus kommer tillbaka. Men redan nu kan du ta emot Jesus och få frid i ditt hjärta. Bli frälst och räddad. Och få alla dina synder förlåtna. Det är väldigt viktigt att judarna med behöver ta emot Jesus. Det är viktigt att hedningar, alla som inte är judar. Du och jag är hedning om vi inte är en jude. Så behöver ta emot Jesus Kristus. Och muslimer behöver ta emot Jesus. Ja, du behöver ta emot Jesus vilken religion du än tillhör. För du behöver Jesus Kristus, du behöver bli frälst. Och man tar emot Jesus med sina ord, med sin mun. Man säger direkt till Jesus: Jesus, jag tar emot dig nu och bekänner dig som Herren. Och jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda. Och Jesus är till för alla människor i hela världen. Afrikaner och europeer och amerikaner och asiater och indianer och samer och... ja, jag vet inte allt. Alla sorters människor. Vilken religion du än tillhör.
Och om du är jud eller muslim eller vad du än är, du behöver Jesus Kristus. Annars blir du inte frälst, annars blir du inte räddad. Du behöver ta emot Herren Jesus Kristus. Och denne Jesus ska en dag komma tillbaka till Israel, till Jerusalem. Han som har dött och uppstått, han som har dött på ett kors, han som lade sin grav och han som uppväcktes från de döda av Gud, han som tagits upp till himlen, han ska en dag komma tillbaka till Jerusalem och ställa sig på Oljeberget som kommer spräckas mitt i tu. Och då kommer du och jag som tror på Jesus är frälsta vara med honom. Och då innebär detta att vi i tidiga skede har blivit uppryckta till honom. Annars kan vi inte komma tillbaka tillsammans med honom. Amen! Det var det här om Gaza-demonstranterna som hela världen tittar på nu. Och lite mer fakta och sanning bakom rubrikerna och inte vinklat för 5 öre, utan detta är faktiskt sanningen. Så när du läser och tar del av svenska nyheter, då ska du tänka så här, tvärtom. Det är ofta sanningen. Tvärtom vad de skriver, det är ofta sanningen. För oftast är det vinklat. Hur ofta har vi inte hört att de skriver de ockuperade Golanhöjden eller ockuperat den och den och den. Till slut går det in i hjärnan. De upprepar det här som ett mantra. Till slut så tror man att det är sant. Israel har inte ockuperat någonting. Så. Läs Bibeln, då kommer du se sanningen. Och sanningen är den att Herren Jesus Kristus snart kommer tillbaka. För Israel och Jerusalem är stora tidstecken på att han snart kommer. Vi ska alldeles strax se på fantastiska dop i havet. Och sedan ska vi också höra ett fantastiskt vittnesbörd av en pastor som vittna om att han hade varit död och fått återvända till livet. Han vittnar om detta, berättar om detta i FN av alla platser. Så häng kvar så kommer du strax få se detta. Då är du varmt välkommen tillbaka här till APG 29. Mitt namn är Christer Åberg. Jag driver bloggsajten här APG29.nu. Nu har jag bara valt att skriva APG29 här. Jag tycker det blir enklare att komma ihåg. Studio APG29. Jag sänder från mitt vardagsrum. Ja, men det är ett hav bakom dig. Ja, men det är från mitt vardagsrum för det. För jag har en stor green screen, grön duk upphängd bakom mig i vardagsrummet. Sen har jag lite lampor här och där för att belysa mig så, och duken så att det ska fungera. Sen med datorns hjälp har jag lagt in havet. Det är inte dåligt så det hamnar på den gröna duken. Hur det fungerar, ja, jag vet inte. Jag bara trycker på knappar. Och sen visar det sig att det fungerar. Det är ungefär som tro. Vi ber till Gud, vi vet inte hur det funkar. Men Gud gör undret i alla fall när vi ber i Jesu namn. Så det är fantastiskt. Innan vi ser på den här fantastiska utan vi ska se dopen. Fantastiska dop i havet. Så ska jag sjunga en sång som Molle Lindberg brukar sjunga. Jag undrar om jag klarar av det. Jag kan aldrig glömma då jag fick frid med Gud och blev klädd i högtidskrud som en Jesu Kristi brud. När mitt hjärta renat blev
ut i Jesu dyra blod. Och han gav mig liv, ja liv i överflöd. Jag är härligt löst och fri ifrån syndens slaveri. Nådens sol för mig upprann, och jag vet att det är sant. Vandrar jag i Tåredalen, friska källsprång pola fram. Sorgens tone byts i jubel till Guds lam. Lyssna här, det är en helt fantastisk vers. Har du också gjort det? Jag har valt att följa Jesus på livets smala stig. Om en motstånd möter mig, löftets stjärna slocknar ej. Snart ska jag få möta Jesus i härlighet och makt. Han ska hämta mig från jorden, det har han sagt. Och jag är härligt löst och fri ifrån syndens slaveri. Nådens sol för mig upprann, och jag vet att det absolut är sant. Vandrar jag i Tåredalen, friska källsprång pola fram. Sorgens tone byts i jubel till Guds lam. Vägen går mot ljusa höjder och ned i sorgens dal. Ifrån glädje och till kval, men till slut till himlens sal. Där skall bröllopsfesten firas, och jag skall vara med. Är du med då? I den tanken blir mitt hjärta fyllt av fröjd. Jag är härligt löst och fri ifrån syndens slaveri. Nådens sol för mig upprann, och jag vet att det absolut är sant. Vandrar jag i Tåredalen, friska källsprång pola fram. Sorgens tone byts i jubel till Guds lam. One more time. Jag är härligt löst och fri ifrån syndens slaveri. Nådens sol för mig upprann, och jag vet att det absolut är sant. Vandrar jag i Tåredalen, friska källsprång pola fram. Sorgens tone byts i jubel till Guds lam. Guds lam är Jesus. Sorgens tone byts till jubel till Guds lam. Guds lam är Jesus. Sorgens tone byts i jubel till Guds lam. Sorgens tone byts i jubel till Guds lam. Och Guds lam är Jesus Kristus, han som dog och uppstod för det. Han dog för alla våra synder. Han dog för dina synder, för mina synder. Han lades i graven och Gud uppväckte honom från de döda. Och allt detta står i Bibeln, både gamla och nya testamentet. Det står i gamla testamentet skulle ske, och i det nya testamentet gick det uppfyllelse och skedde. Som du ser har jag hav bakom mig här. Och jag har berättat innan hur det här går till. Att det är green screen och allt så här. Så det är ju inte det att jag sitter i havet här. Men det hade ju varit härligt i och för sig. Och kanske ta ett dopp i havet med. Och på tal om dopp, så ska jag visa en dopfilm här nu. Då människor som har tagit emot Jesus Kristus blivit frälsta döps i havet. Jag vet, det är nog inte i det här, ja, havet är väl över hela världen på det viset, men det kanske inte just härifrån. Men var det är ifrån, det vet jag, att USA någonstans kanske, de döps i havet, och det är en fantastisk film. För när man tror på Jesus Kristus så säger Bibeln att man också ska låta sig döpas. Den som tror och blir frälst
Den som tror och blir döpt, han ska bli frälst. Men den som inte tror, han ska bli fördömd. Fördömd alltså. Om du tror på Herren Jesus Kristus, så ska du också låta dig döpas. Du ska inte döpas för att du ska tro, utan du döps för att du redan tror på Herren Jesus Kristus. Det är ju så Bibeln säger. Om du tror, så ska du låta dig döpas. Om du tror på Jesus, så ska du låta dig döpas. Du döps inte för att bli frälst, utan du döps för att du redan är frälst genom att du har tagit emot Herren Jesus Kristus. Och den här filmen är fantastisk. Jag har visat det förut på min bloggsajt. Jag har publicerat den där på APG29. Men jag vill ha med det också i det här programmet. Och bara njut, bara njut. Kanske tittar vi den på två gånger. Alltså det är helt fantastiskt. Och du, jag blir faktiskt, oj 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 vad salig jag blir när jag bara tänker på den här fantastiska dopfilmen. Och du, dela det här programmet med dina Facebookvänner och andra vänner och alla du känner. Så blir det här jättebra. Ska vi se om vi hittar den här fantastiska dopfilmen. Den kommer här nu, varsågoda. Alltså blir du inte röd, och är du som inte är döpt ännu, blir du inte sugen på att döpas dig till Kristus i Faderns, Sonens och i den helige Andes namn. Ett dop är ett vittnesbörd att du är frälst, att du nu tillhör Jesus Kristus. Det är ett vittnesbörd för världen, för människor. Och därför ska det inte ske i löndom, i hemlighetsmakeri, utan det ska ske offentligt, för det är vittnesbörd. Och det är vittnesbörd mot änglavärlden, och det är vittnesbörd mot den onda andevärlden att du nu tillhör Jesus Kristus, är frälst. En bekännelse att du tillhör Jesus Kristus. Det är fantastiskt. Absolut, se den en gång till. There is a name I love.
Har du inte anmält dig till dop ännu som tror på Jesus Kristus, så gör det. Låt dig döpas. Du kan väl inte låta bli efter du har sett de här fantastiska bilderna. Ja, strax så ska vi se på ett fantastiskt sak, eller höra ett fantastiskt vittnesbörd av en pastor som har varit död men har återvänt till livet. Och han berättar detta i FN av alla ställen. Så häng kvar här, så kommer du få höra ett mycket gripande och fantastiskt och ett starkt vittnesbörd. Välkommen tillbaka till APG29.nu. Jag heter Christer Åberg. Och som de flesta vet, eller som, ja, om du inte vet det så får du veta det nu. Det är jag som ligger bakom bloggsajten APG29.nu. Denna sajt som har tusentals besökare varje dag, hundratusentals sidvisningar varje dag. Och den är du jättevälkommen att besöka. Dela också den här videon med dina vänner och bekanta, så får det mer, fler del av den här. Och dela gärna med APG 29 till dina vänner och bekanta. Och vittna också om Herren Jesus Kristus. Berätta för människor om Jesus och hur man blir frälst. Att man blir frälst när man tar emot Herren Jesus. Ja, jag tänkte jag skulle visa en fantastisk film här på några minuter, 5-6 minuter, någonting, 6 minuter, någonting, som där en pastor vittnar, berättar i FN, i FN av alla ställen, att han var död och återvände till livet. Den är översatt till svenska, översättningen är gjord av Stefan Hallman. Från den här bloggsajten ctvc.se. Det är han som har översatt den. Och jag tänkte nu ska vi titta på det här. Det är ett fantastiskt starkt vittnesbörd. Dela detta gärna med dina vänner. Det är otroligt. Enormt är det. Och här kommer det nu. Varsågoda. Nya testamentet. 20 april. Paulus 35. Los Angeles. Maria Allan. Vilket kronikum. Våra affärsmän i New York. See something about television. You are looking at a miracle. By all medical expertise, I am not supposed to be alive. On November 12, 2003, I fell dead of a massive heart attack in the airport in Sydney, Australia. I was clinically dead 45 minutes. They administered CPR, resuscitation, and they gave me 10 electric shock treatments to my heart. In the United States, they give 3 shock treatments and they stop. In Australia, they give 4 shock treatments and they stop. They gave me 10 electric shock treatments to my heart. The blood had coagulated already in my hands and my arms, in my feet and my legs. There was absolutely no hope for me at all. I was just a corpse. They took my body and put it on a stretcher and carried it to an ambulance. And the paperwork had been finished and it was DOA,
dead on arrival at the hospital. But in the ambulance, on the way to the hospital, when all that medical science knew to do, and with all that was at their disposal to administer, it did not work. But in the ambulance, just a corpse lying on that stretcher, Jesus stepped on board that ambulance, and my heart began to beat, and the breath came back. The driver was startled. The paramedic was startled. He told me later, he said, I have never seen anyone recover from what has happened to you. This all happened November 12th, 2003. After several weeks in Australia, I returned to the United States to my home by myself because I was totally healed. In 2004, I went to a hospital in Jackson, Tennessee for just a major checkup, and they gave me a complete blood lipid profile, triglycerides, LDLs, HDLs, cholesterol, etc. In a couple of weeks, I went back for the results, and when I walked in, the doctor looked at me and he said, your results are absolutely excellent. He said, but Reverend, we now can check the DNA in a person's body. We decided to check your DNA. He said, when we check your DNA, he said, when God raised you miraculously from the dead, he removed the APOE genogenetic marker for heart disease out of every cell in your body. He said, that is impossible. It's impossible. He said, only God could do such a thing. He said, when God healed you and raised you up, he totally, miraculously healed you. So I am grateful today to be alive because we know, having been clinically dead for 45 minutes with no breath and no heartbeat, I asked the paramedic later, I said, Nigel, what happened when you shocked my heart? He said, it would beat three or four times and it would stop. We know that after 6 minutes or less, with no oxygen to the brain, there is irreparable brain damage. But God has totally raised me. Finally, a doctor looked at me and he said, you have defied all the laws of medical science. I looked at him and I said, I didn't, but I know the one who did. His name is Jesus. I am an apostolic Christian, and my message here to you today is this. In the New Testament, in the book of Acts, chapter 2 and verse 38, it says, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. The answer, Your Excellencies, to the violence in our day and to the human atrocities in our day is Jesus. He is the Prince of Peace. I give you Jesus. God bless you. Ja, alltså det blir kalla kårar, alltså det bara reser sig på ryggen här. Det är enormt vittnesbörd. Jag ger er Jesus, säger han till dem här i slutet här, i FN. Ja, jag finner inga ord. Helt enormt, vilket fantastiskt vittnesbörd. Och det fantastiska är, det är sant, det är äkta.
Jesus själv säger att han är uppståndelsen och livet. Och den som tror på honom ska leva om han än dör. Han citerade ju också ett bibelord här. Och det var ju väldigt intressant, och vi som hade talat om dopet innan. Jag ska läsa det här igen från reformationsbibeln. Eh, 2:38 sa han, va? Så står det så här. Då sa Petrus till dem: omvänd er och låt var och en av er döpa sig i Jesu Kristi namn till syndernas förlåtelse, och ni ska få den helige andes gåva. Detta citerar han alltså, och säger detta till FN. Han berättade det här fantastiska vittnesbördet att han varit kliniskt död i 45 minuter, men hur Jesus bara reste honom upp och helade honom. Han talar om att Jesus är svaret på våldet och illdåd idag. Det är han som är fridsfursten. Enormt. Enormt vittnesbörd. Om du ändå inte har tagit emot Jesus, gör det innan det är för sent. Och jag har gång på gång berättat här i dessa livesändningar hur man blir frälst. Man blir frälst genom att man tar emot Jesus med sin mun, med sina ord. Man säger direkt till Jesus: Jesus, jag tar emot dig nu. Man bjuder in Jesus med sina ord, med sin mun. Jesus, jag tar emot dig nu som Herren. Och jag tror att Gud har uppväckt dig från det döda. Då blir man frälst och man får alla sina synder förlåtna. Så om du ännu inte har tagit emot Jesus som Herren i ditt liv, så ska du göra det. Och när du gör det: Jesus, jag tar emot dig nu som Herren. När du gör det så blir du frälst. Det är inte din bön som frälser dig. Det är inte dina ord som frälser dig. Utan det är Jesus som frälser dig som du tar emot. När du tar emot Jesus Kristus som Herren i ditt liv, då blir du frälst och alla dina synder blir förlåtna. Jag välsignar dig i Herren Jesu Kristi Nazarens namn. Jag tackar dig, himmelske far, att du möter var och en nu. Och titta upp här nu. I Jesu Kristi namn så ger jag dig helande i Jesu namn. Var botad och fri från ditt plåga. Jag tackar dig, himmelske fader, att du är en underbar Gud. Jesus, du är en underbar frälsare och du lever idag. Tack för att du kommer med frälsning till ande, själ och kropp. Helan till ande, själ och kropp. Befrielse till ande, själ och kropp. Välsignelse. Tack att du kommer med bönhörelse och bönesvar. Tack, himmelske fader, vad du gör. Det är underbart. Tack Jesus att du lever idag. Amen. Jag delar den här videon med dina vänner och bekanta och alla du känner. Och vi har ju då talat idag om Gaza-demonstranterna som vill slakta judar. Och vi har visat fantastiska dop i havet. Helt fantastiska. Ja, vi visade den filmen 2 gånger till och med. Det gick ut till 8 bli. Det var så underbart och fantastiskt. Och sen nu i slutet så hörde vi den här pastorn, amerikanske pastorn, som vittnade i FN och berättade om Jesus, att den här pastorn har varit död i 45 minuter, klinisk död, men blivit rest upp från de döda och helad av Jesus Kristus. Och det här berättade han i FN, och han berättade att man skulle omvända sig och låta sig döpas i Jesu Kristi namn till sina synders förlåtelse och få den helige ande som gåva. Han sa att han ger dem Jesus. Alltså enormt, i FN. Han sa att det kommer inte bli fred på förrän Jesus. Alltså om man inte tar emot Jesus, för han är frisfursten. Han är svaret, han är lösningen. Visst är det fantastiskt att budskapet om Jesus når ut ända över hela världen och når in ända i FN av alla ställen. Vem hade trott det? Det är fantastiska saker som sker. Ja, men jag tror han berättade detta i FN 2015, om jag inte missminner mig. Och det här att han dog och sen fick återvända till livet, det var 2003. Jesus lever idag. Den som tror på honom ska leva om man än dör. Tack att du har tittat på det här programmet. Tack att du delar det här programmet till dina vänner, släktingar, bekanta och alla du känner. Ja, Gud välsigna dig. Tack att du besöker dig gång på gång de här livesändningarna, du besöker bloggsajten APG29. Jag heter alltså Christer Åberg.
Tack för att du tittat. Väl mött igen. Gud välsigna dig och ha så jättebra nu i fortsättningen. Amen.